Ehkä se vielä se mieltä mestari. Kotia. Ja, du kan gå till Janne den här gången. Men är det nu då? Han har svarat hos oss. Ser vi det? Ja. Men bara för att jag visste inte vad du lyder på så. Det var en gärdsklöv, det var inte en rävgäll där. Ja. Men vet du vad Gubb sa då då? Hörde du, sa han. I den där lådan så var det en koppmaskin också, vet du, man skulle ta blod på något. Ja. Och den minns jag, den var till skolan och alla grabbar jobbade så här nu där vi skulle göra prov på en jävel. Där borta där det finns träd. Det är Sveriges västligaste landfasta udde. Jaha. Vad sa du? Sveriges västligaste landfasta udde. Ja. Dit upp. Jo, det är lite fint. Jag vet inte vad det såg ut. Nej, visst. Det är otroligt fint. Jag tänkte solen skiner. Ja, det är fint just. När jag var här nere för 14 dagar sedan. Ja, 10-12 dagar. Inte en vindfus och solen skiner hela tiden. Ja, det måste jag se. Dina kvinnor har ligga stora på dem. Här har jag varit och hoppat i hö många gånger i lagården som stod här. Som... Alltså, jaha, mangårdsbyggnaden var där du ser... Har du stöd på den här? Och så där, det där vita huset står nu, det var potatisåkerna. Jag trodde det var blåsligt, men... Är det så här blåset på den här sidan så är det den nya gränsen då över Svinnetrensbån så är det ju lugnt där då. Kartet som det ska löpes på är då i målestock enten 1 till 10.000 eller 1 till 15.000 avhängen och öppen klasse för herrer 1 till 15.000. Det är 14 har 1 till 10.000, det är 15 16 1 till 10.000, det är 17 18 har både 1 till 10.000 och 1 till 15.000, det är 19 20 har 1 till 10.000 och 1 till 15.000, det är 21 har 1 till 10.000 och 1 till 15.000. För juniorklassen hänger kartorna över kartan. Så vill jag upplysa om att det är många poster i skogen så att det är viktigt att checka på det. Vi kan få titta på. Är det nog där right om? Nej. Ja, roliga klappar.
Kan du hoppa in istället för mig? Nej, du hänger med bara här. Ja, det är bara hänga. Ja. Det är inga problem. Usch, det var kallt det var. Ja, ja. Oj, det är varmt bara det kommer igång. Ja, det får jag hoppa. Nu sträcker fingrarna. Ja. Ja, jag fick ingen utav det i alla fall, de numren. Nej. Nej, det är bara så. Nej, de känner oss ändå. Ja. Efter så många år. De var otaktiskt. Ingvar, ställ dig och läsa. Vad ska jag läsa? Ja, det är så jävla taskigt. Man kan inte lämna klasskamraten mot klasskyrka. Då är det jävla bra. Vi är öppna klass så måste vi hålla ihop. Nej, det är inte utbildning. Lite tunnhårig, ja. Så har vi resultatet i